سلام دوستای عزیز، خدا کنه که جور و صحتمند باشین. امروز آمدیم ما بچیم خانه مادر بزرگی مادرش که تقریبا چهار جنریشن شوه. خوشا به حالش، ما که فقط پدر بزرگ خودم ندیدیم ولی فقط مادر بزرگ خود یادم می کم کم دیدیم دیگه. از مرکوم دیگه چهار جنریشنش هستن. اینجا آمدیم که اید پاک از اینا را تجلیل کنیم که در زبان سویدی برش پوسک میگه، چون پوسک روز جمعه عیسی مسیح در صلیب کشیده میشه و تقریبا فکر کنم 3 روز بعدش که شب روز یکشنبه پس زنده میشه، چون مسیحان به این عقیده هستن. و دیگه ببینیم که در این روز اینا چی انانات و چی کالچاری دارن و دیگه چی غذاهایی را نوش جان میکنن. شاید قابلی یا منتو یکان چیز باشه دیگه، یا شک با ما باشین، همراه باشین دوستا، ببینیم که اینا چی کارهای امروز میکنن. سلام دوستا، دهار ار مالکومز گمال مورفر از که از بچه میشه و از مادرشه پدر بزرگ مادریش. Berätta, vem är du? Jag heter Gunnar. Gunnar. Men jag har ett smeknamn och kallar mig för Gugge. Gugge? Vad betyder Gugge? Nej, det betyder ingenting. Att det är så coolt? Eller vad? Ja. Ja, och... Du kallas fiskemannen också? Ja, jag fiskar mycket. Jag fiskar flera dagar i veckan. Helst på sommaren. Ja. Vad är det här? Nej, det är en gammal prydnadsbössa. Jaha. Ja. Har den jagat något då? Nej, inte. Den bara hänger som en prydnad på väggen. Ja. Hur gammal kan den vara? Ja, den är jättegammal den där. Den är från början av 1900-talet. Jaha, från 1900-talet? Ja. Ja. Och vad har vi här då? Den här då? Vad är det? Ja, det är ett blåsrör. Ah. Det har jag köpt i Borneo, i djungeln. I djungeln? Det här skjuter man pilar med. Och så jagar man apor med det. Är det inte sån där så att man stoppar upp? Ja, då stoppar man den här i munnen och så... Ah. Så blåser man så här. Jaha. Då kommer pilen ut här. Då står nu så där kan jag... Nej, där sa man har i kadimke. Jaha, coolt! Ja. Men kom, ska du berätta en annan sak. Kom. Berätta, vem är det där? Det är min fru. Det är en fru. Kristina. Kristina. När hon var liten, hon kanske är 4-5 år där. Ja. Dosta, honom är kösta, takriban, du sala jag säger sala astag. فکر کنم تقریبا 80 سال پیش و ایم خانمش و همراه بچه ما. سو کام میگو پا اندرسیدم مرفر. سیتی مرفر ها. ویم ایده در دا؟ ده یاد. هر گمال ایدو در؟ یا کنکه 5-6 اور. دوستا اینجا تقریبا 4 ساله یا 5 ساله هستم که شود 81 سال پیش. یعنی دوستا از 81 سال پیش عکس داره. آفرین از یا آفرین از یا. و ده ها دو؟ و ده ها فبیل؟ هر... یا وید واد؟ یا هر هیوی دوپ وران سون، ستیفان. آها. و در ستا کاترین دو. اوکی. یا. و اینجا نامشانی هستک، نامشانی بچیش و ایم دخترش هستک که هستک از خانم ما مادرش هسته. و ده هر، ویم ده در؟ ده یاگ. و سو می وران گلیگا لیلا مالکوم سو می یتگو. و دوستا ایم خودش امرای بچه ما پارسال ده تابستان که ده خانه ما آمده بود. دوستا مالکومز گمال مورمور
مادر بزرگی مادر ملکام که شوا یک جنریشن دو سه چهار جنریشن است تا در ملکام برسد. ویر مرمور Jag är gammal mormor till Malcolm. Ja. Och jag har lite råd till er unga. Ja. Lev livet hela tiden och ta hand om er familj. Exakt, familj är viktigt. Familj, är viktigt. Familj. Vad lagar du? Jag lagar köttbullar nu som vi ska äta till påsklunch. Köttbullar, ja. Ja, köttbullar. Det heter kofta på vårt språk. Ja, det gör det. Ja. Kofta, ja. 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 Tack, ja. Tack. Tack, tack. دوستا و دیگه اینا یک رسم دیگه که دارن در عید پاک خودان تخم میخرن این رقم باز داخل شنی یا توفه هر چیزی که خواستن پر میکنن بعدا پوت میکنن یک جای که باز بچه ها و هر کسی که میخوای توفه بیتی دنبالش بگیره تا بیافه اینا ما دو دانه برای بچه خود جور کردیم و یکی هم برای پدر بزرگی مادریش و از پدر بزرگی مادریش این قسمت پوت میکنم و دیگه یک دانه از بچه خدا قسمت پوت میکنم و دیگه ایشا این قسمت پوت میکنم این قسمت پوت میکنم ببینیم که چقدر زود اینا میافه دوستای نالی ببینیم که چقدر زود اینا پیدا میکنم کم هر مال کم Alltså jag vet, alltså det finns jättemånga ägg till. Åh, oh, men titta! Fyra ägg till. Titta! Åh, oh, bra! Ja, vad säger jag för sig till, no? Nu har du en, och man kommer ha en till. Teddy, gå in. Teddy. Nej, Teddy. Gå in. Malcolm, kom. Titta på här om vi hittar ett ägg till här. Teddy, gå in. Gå in. Alltså det är så här att... Nu finns det två ägg till. Nej, Teddy. Gå in. Där, det är din morfar. Det där är din morfar. Ja, det är din. Ja, det är inte din. Ja, och sen en till. Vi fixar det sen, okej. Okay. Det finns mer där inne. Kom, Malcolm, kom här. Kom. Titta. Det är ett ägg. Ja. Bravo, Malcolm, bravo. Malcolm. Det som vill ha mer kaffe. Nej men. En bil. En bil. Vad tjek den motor? Motor griper du? Nu ska vi till kom. Kom motor. Motor är bättre med kom. Ja. En resebil. Vill du ha en godis till då? Tack, tashakkar, tashakkar. و دیگه دوستا وقتی که در این عید پاک باز مادر بزرگ که هست در کلگی توفه میتونه ناله وقتی توفه شده که توفه رو بیتن نفر دیل کورتانه دو ایره فرست فریده ترشمون و سنه موبا یوکیم Ja. Och sen är det Cornelia och Lasse. Tack, tack. Men jag har inte. Nej, du får inte med. Ni fick inga. Ja, så ska vi se vad det är. Det är bara barnen. Glad påsk. Rasmus, det är inga barn. Jaha, pajsa. Money. دوستا ای یاکیم است دوست پسر خاله ملکام یاکیم ایا ده؟ یا ویرکار ویرکار ویر دو ویرکار دو؟ ان فیلت کمپال چیز میکنه کمپال میدازه این حالی باز گبگویا میگه که ای کاری چیکار میکنه بچه ای کاری زنانه است یا نه هم بچه هم کمپال برای خود میدازه دیگه Ja, hur lång har du gjort det här eller hur länge har du gjort det här? Så stor blir det. Ja, några månader. Två månader, tre månader. Mm. Duktig du är.
Ja, morfar, berätta, vad gör du? Vad är det här? Jag håller på att röka en regnbåge som jag själv har fångat. Aha, själv har du fiskat den? Ja, jag har fiskat den. Ska jag lyfta på locket så du får se den? Ja. Oj, oj, oj. Moi lax. Moi... Är det en rakam? Så är det cheese. Moi dudibarishmega. Vad är rökt lax? Det är rökt regnbåge och rökt lax. Som jag håller på att röka nu. Okej. I den här då. Ja. Det blir sen moms. Ja, det blir kanon. Det är så gott så du kan inte... Ja, du startar så om vad där kör igen. Kofta, köttbullar, cheesesteak, potatis, moi dudi, torr, lax, moi. Gostain, jag äter många cheesesteak, blablabu. Du räcker blablabu. Du äter mor. Gott. Vad säger moster? Malcolms moster. Malcolms morfar. Moms. دوستای برادرم دیگه با پایان رسید. مالکوم هم دیگه چند دقیقه با دیگه خواه میکنه خیلی مانده است. دوستای یادتون نره که صفحه ما را لایک کنین، شیر کنین و دیگه سابسکرایب کنین. یک چیزی که مهم است که مادر بزرگ مادر مالکوم گفته ای که همیشه وقت از فامیل خود حفاظت کنین. یک جان تشکر دوستا و منتظر برنامه های بعدی ما باشین.